Decimus segundo. Fick du sova någonting i natt? Ja, det... Jag var ganska utmattad, så där behövde jag bara slappna av lite så samlade jag. Nej, men det gick bra faktiskt. Det var lite små grejer jag fick göra i all hast det sista. Bilen gick ju köra mig upp från garaget, så att det gick jättebra. Och växellådan och allting fungerade, så det var ju väldigt roligt. Mm. Jag hade varit lite ritfullt annars. Men det gick bra att lasta den? Ja, inga problem. Ja, jag var inte på plats, så då har vi ju Lallo som har varit och fotat. Ja, just det. Så att ni körde ju täckkåpa där och den, den här är ju så pass lång. Jag hade 12 cm till godo. Ja. Hör du, innan vi släpper på den här episoden ska jag bara säga att i nästa avsnitt får man ju se då bilen hemma i ditt garage. Ja. För här är det så mycket folk och det är så mycket ljud så att den som har problem att höra kan även slå på textningen. Så hör man vad de säger och sen finns det även lite engelska där så att... Ja just det, ja, det blir bra. Ja. Ja, välkommen, välkommen. Kunde du också då köra in bilen, vilket jag tycker är en ganska trevlig grej. Alla ser det ju inte, men många av dem som var det såg att jag körde in bilen och det tycker jag är lite strå i hatten så att säga. Det är ju väldigt många bilar de puttar in. Och ja visst, har man bilen som enbart utställningsobjekt då kan jag förstå det, men det här är ju en bil som är byggd för att jag ska kunna använda den och då vill jag också kunna köra in den på en utställning. Det lilla jag knackat till på den här bilen, det är ju inte ens i närheten av vad han har gjort. Men det är samtidigt en fantastisk inspiration. Att jag tänker alltid så här, kan han så kanske jag också kan. Ända till jag upptäcker att jag inte kan. Men jag menar, det är så det ska vara. Hör du, nu är vi på Elmia. Och du har ju också din fina bil här som vi ska få se i Motornörd. Eller det kanske nog redan har visats när det här visats. Men det är väldigt mycket ljud, så att du och jag har fått gått lite avsides här bara för att kunna prata, för att det är omöjligt att göra det i mässhallarna, så vi fick gå iväg lite grann. Du har ju sett Svens bil, vad tycker du om den? Ja, Lasse, jag har faktiskt fått hjälp av honom också, för han har riktat lite kromdelar och sånt på min Citroën. Lister som varit skadade och sånt som det finns att ta på. Han var och pillade på din bil också alltså? Jajamän, ja, instegen och listen under rutan och lite sådana grejer. Fruktansvärt fint bygge han har. Och framförallt så är det ju originellt. Han bygger inte, alltså man kan säga 1 miljon på 32 år, kan köpa alla delar. Han bygger något nytt varje gång. Ny motor, nytt koncept.
Det är liksom ingenting man har sett innan, man säger. Det tycker jag är kul. Mycket detaljer och mässing. Sådana grejer som ger en gammal look. Vad är det som imponerar mest av en svensk projekt? Alltså, tar man en detalj så är det lyserna. Gör ett sånt jobb på att göra lysen med de här mässingsrosen, att det blinkar sen, och gör en gjutfan bara för att göra ett fäste. Jag menar, hur många hade tänkt på om du haft bara något vanligt fäste? Alltså, 99 av 100 som går förbi bilen hade ju aldrig tänkt på en sån detalj. Men en sån detalj som ändå gör så mycket på resultatet sen. Ja, det är imponerande. Ja, det. Hur har reaktionerna varit då? Ja, hittills väldigt positiva faktiskt. Jag har inte hört någon som har gnällt i alla fall, men många har ju haft hakan här nere och undrat vad det är för någonting. Precis som det skulle vara. Det här, hittills är det jättekul. Det har varit väldigt mycket frågor om motorn och hur jag har kopplat ihop dem och just den biten och om det fungerar. Det är svårt att svara för jag har ju inte kört mer än 200 meter med bilen, men det lilla jag har kört så fungerar det i alla fall. Sen får ju tiden utvisa hur bra konstruktionen är. Du som byggt den? Nej, det är inte jag som har byggt. Det är Sven. Aluminiumkras? Jajamän. Jävligt duktigt hantverk. Du går fan att fuska någonstans, du ser ju varenda jävla defekt. Ja, det tummar upp. Den är väldigt fin. Fantastiskt detaljarbete. Helt unikt fin. En massa timmar, men han är jätteduktig, Sven, som har gjort den. Jag vet att han är jätteduktig och disciplinerad i grafiken också. Så. Ja, jättefin. Hur lång tid har han tagit att bygga? 8 månader. 8 månader? Yes. Men hur många var ni som har byggt det tillsammans? 7 stycken. 7 stycken? Ja. Vi hade ju en idé och en tanke och haft den in i hela år. Så har jag varit med och realiserat de tankarna som jag har haft. Det är ganska delikat. Ja. Det är det. Ni har ju en granne, Sven. Där. Ja. Vad tycker du om hans bil då? Dritkul. Ja, det är kul. Alltså. Han har verkligen tagit den lite längre. Jag är sjuk i huvudet, men han är lite sjuk i huvudet med. Ja, den är helt otrolig. Rekketåldern, 2 rekke 6 etter hverandre, det blir ikke kulere enn det. Ja. Han startet vel en i går, hva? Ja, han startet en går, en veldig fin lyd. Cool, thank you so much. Yeah, thanks for waiting, man. Hey, how are you? Good. Hur kändes det där, va? Ja, det var skithäftigt, absolut. Ja, det är verkligen sjuk grej att han har kommit här till liksom Sverige. Man är liksom, om man har sett honom på TV sen man var liksom liten och ser honom här nu, är ja, det är verkligen som en dröm liksom. Det är skithäftigt. Ja, det var värt väntan. Verkligen. Hur länge har du fått vänta då? Vi har stått här nu i, ja, det är nog fan en timme alltså. Det är sjukt häftigt. Men det är så värt att vänta. På Elmia så var det en viss Aaron Kaufman som var framme, va? Ja, just det. Det var lite roligt faktiskt. En av de bilbyggarna, en annan tycker jag är bland de bättre på TV. Han är ju lite mer seriös än de flesta och har ett bra kunnande. Så det var faktiskt väldigt trevligt att få prata lite med honom. Och han hade ju aldrig sett något liknande som det hette. Så jag frågade om han någonsin hade sett en rak 12. Men det har han inte ens i USA sett. Så att, det var lite roligt. Och sen frågade jag om han någonsin hade hört det ändå, men det hade han inte heller. Så jag tittade mig omkring lite, men det var inga vakter på plats där, så jag startade upp den. Och hade sån jävla tur så att han gick igång direkt och gick perfekt på tomgång. Och så långt har nog aldrig skägget varit på Eiron som det var då, för det var, hängde ner ganska långt. Men det var bara glada mina efter det. Så. Ja, det var roligt. Det var väldigt roligt att allting fungerade perfekt när vi startade upp den. Men han var imponerad faktiskt. Jag träffade ju honom också, så jag pratade lite grann. Ja. Du ska få höra vad han sa. First off, who the hell are you? I'm Douglas, how are you? Aaron, nice to meet you, man. And you met Sven as well? Hey, absolutely. I had him give me a walk around on the car and show me all the things he built, from the headlights, the tail lights, you know, and then one thing I thought was interesting was the, you know, hooking up the 2 straight 6s, the way that he did it, the way he, you know, basically kind of, the facade, you know, to make it unrecognizable, I thought was really, really cool. And the bodywork looked fantastic. Oh, brilliant, brilliant. You are a superstar. Thank you very much. Absolutely. Thanks so much, man. Thank you. See ya. Det kommer. Och är det Sven? Ja. Bra. Jag måste ju bara fråga, för det är första gången som får se en så här stort, och hur känns det?
Häftigt! Hallå! Stort grattis! Tack så mycket! Tack. Och Nisse Davidsson låg på vår vagn med hyllskicket. Det löser vi. Tack så mycket! Han har inte ens plockat upp kameran nu, det gick jättebra. Jag vet inte vad jag var varmt, men det måste vara en vagn med verktyg. Skiljer det att bli hotbox 9, Sven Willrich Vetlanda. Ford Fiat 34, Ronny Berg Husqvarna. Skiljer det att bli hotbox, Sven Willrich Vetlanda. Roligt, tredje bil så. Nej, det är nog, blir det nog inte fler. Tror jag inte. Vinnaren är i år Sven Wille. Sven Wille i Vetlanda får ta emot poängkontrollen och åker av Jonas. Sven Billred, makalösa bygge. Lite kommentar från Sven. Nej, jag vet inte vad jag ska säga, men det är nog det roligaste priset man kan vinna. Du verkar väldigt stolt och nöjd. Jo, men det här är roligt. Det är väldigt roligt det. Stort grattis. Tack så hemskt mycket. Gratulerar. Det är annat roligt. Det är det bästa priset. Jo, jag förstår det. Tack. Tjena! Hallå där! Motornörds mest tittade video. Är det så? Ja, motorcykeln här, ja. Ja, kul. Och du vann pris också. Ja. Folkets pris. Det var härligt. Det var jättekul. Kanske ingenting jag hade trott, men det är kul att få lite belöning när man kämpar. Jag har nog inte hunnit smälta det ännu bara. Ja, grattis. Tack snälla. Ja, vad säger man om det här då? Det här är riktigt, riktigt roligt. Ja. Boyd Coddington-priset är nummer ett. Det är det roligaste att vinna. Så vinner man det, sen det andra, det är, ja, visst, det är ett bonus. Jag har försökt vara här och prata med dig under helgen, men det har varit omöjligt kan jag säga. För det har varit total kaos runt din monter. Ja, det har varit väldigt mycket folk här. Och det är... Alltså priser, visst, det är ju alltid roligt, men... Oftast är det ju publikens reaktion som gör det mesta. Det är där man kan åka hem och vara glad.